För något drygt år sedan, då var det England vi tittade på för deras Race Online. Vi tyckte de var otroligt avancerade och många av oss kände att Sverige hade halkat efter. Nu är det andra länder som börjar titta på oss. Vad är det de gör i Sverige? Och vi ska få kampanjen Digidel 2013 presenterade för oss. Då ber vi kampanjisterna att komma upp. Ann Wiklund som är från Sveriges läns- och regionbibliotek och samordnar läns- och regionbiblioteken inom Digidel. Det är Staffan Hagnell och Linda Sandberg från stiftelsen.se. Välkomna upp! Där har vi er, alla tre. Får vi då be Ann att börja och berätta. Klickgrejen kommer inom kort. Har Linda den? Är den på? Ja. Berätta Ann, hade du anat att det skulle bli en sån här sjudande aktivitet runt omkring av den här satsningen? Nej, vilken fråga. Ja. Ja, men det är ju någonting man hoppas på. Ja. Eftersom det faktiskt är så att överallt i samhället så tycker man att det här är en viktig fråga. Och det finns så många som jobbar med den. Men utmaningen för oss det var ju att kitta ihop oss. Det är enormt häftigt. Har det varit mycket stuprör dessförinnan tycker du? Ja, det är det. Vi har ju mycket stuprör. Ja, inom alla oss har vi mycket stuprör. Vi är uppbyggda på det sättet. Och det är därför det är så utmanande att jobba på tvärs. Och vad har varit den mest framgångsrika faktorn om du säger att det är någonting där som har varit... Finns det någon tröskeleffekt som du har märkt av någon viss insats? Eller har det bara varit långt och träget arbete? Jag tror att det är en mix av att det finns bra exempel att titta på. Mm. Och att man hittar ett gemensamt fokus. Alltså man kommer överens om vad är det som är viktigt. Och hur kan jag bidra till det. Då landar man. Varsågod och berätta vad som vankas nu. Så. Då är det så här att det som ni ser... Vad ser ni? Där ser de. Ja, precis. Ja. Uh-huh. Bakom mig står det på fusklappen, men det funkar ju inte. Det är faktiskt ett historiskt dokument. Det är ett dokument om digital delaktighet och om varför vi behöver göra någonting åt det i Sverige. De flesta i vårt land har tillgång i någon form till dator och till uppkoppling. Och vi ökar e-tjänster väldigt snabbt. Men... Att ha tillgång till är inte samma sak som att kunna använda. Bibliotek och folkbildning och ett stort antal organisationer gör insatser för att stödja och handleda människor som vill ha hjälp att hitta ut på nätet. Men det behövs ett mer strategiskt och samlat arbete för att det ska hända någonting som syns. Tydliga signaler kom det runt ifrån landet, framförallt från biblioteken ditt folk gick och går, inte bara för att söka information utan för att skanna, beställa biljetter, betala räkningar, boka tid på vårdcentralen, skaffa e-postkonto, söka jobb digitalt och hantera studier på distans där man behöver hjälp. Och därför så bjöd Sveriges läns- och regionbibliotek in folkbildningen för en nationell dialog, och det var inte så länge sedan faktiskt. Det var i slutet av november 2009. För att se, är det här någonting som vi kan jobba med tillsammans? Ja, vi var ganska övertygade om att vi kunde det redan från början. För det fanns ett sånt arbete redan ute i landet att titta på. Och redan i början av 2010, alltså bara för drygt ett år sedan, då satt vi ett ganska stort antal organisationer och myndigheter runt samma bord för att se hur vi skulle kunna samverka för att öka den digitala delaktigheten. Vi var helt överens om att det var en oerhört viktig fråga. Och det var steg ett. Vi var helt överens. Det här är en viktig fråga. Den är viktig för enskilda individer. Den är viktig för demokratin. Den är viktig för samhällsutvecklingen och för tillväxten i stort. Kanske är det den största folkbildningsfrågan i vår tid, sa vi. Lite eftertänksamt sådär. Jag tror att det faktiskt är så. Så, vi formulerade det här historiska dokumentet som ni ser på skärmen. Och vi undertecknade det den 3 december 2010, det är bara 4 månader sedan. Ett stort antal organisationer, ni kan inte se vad det står där, men ni kan känna er lite delaktiga och lite imponerade också.
Så vitt vi vet så är det unikt att ett så stort antal organisationer enats om att samverka aktivt och långsiktigt i en gemensam aktion för ett gemensamt mål. Vi gjorde ett gemensamt upprop. Vi bestämde oss för en bred samverkan och vi bestämde oss för ett gemensamt mål, och det är djärvt. Och målet, det ser ni här, utifrån våra respektive organisationers uppdrag och mål så samverkar vi för att den digitala klyftan minskar med minst 500 000 personer under treårsperioden 2011-2013. Och sen utmanar vi oss själva genom att säga att de insatser som görs helst ska vara gratis för individen, för vi vill nå många. Och nästa steg, det är nu när vi bjuder in alla er som vill och haka på en gemensam kampanj. Om man inte riktigt vet var man ska börja, man vill vara med och jobba men man vet inte hur, då kan man ta kontakt med sitt närmsta bibliotek eller ett studieförbund man har i sin närhet. Så är jag ganska säker på att där finns någon som säger ja visst, vi planerar eller vi är redan igång. Redan från start har vi byggt arbetet i nätverksform. Alla bidrar med sina insatser och vi drar nytta av varandras kunskaper och varandras kontakter. Ingen kan vänta på att någon annan ska göra jobbet. När vi nu drar igång kampanjen Digidel, den treåriga kampanjen, så är det lika bra att säga från början att det är vi tillsammans som bygger kampanjen. Ingen har en färdig treårsplan. Men alla kan bidra till målet. Att nå 500 000 personer. Digidel 2013 är ett sätt att göra vårt arbete synligt. Mm. Tack så länge. Ja, om jag ska fortsätta fylla i där. Det är en stor uppgift det här med 500 000. Delar man det på tre år så tror jag att det blir... Varför högg ni till med just 500 000? Vi tror att det är realistiskt. Vi tror att vi kommer lyckas. Okay. Vi ville gärna lyckas och vi ska se till att vi gör det. Det blir 457 per dag som ska göras. Så idag ska vi klara av 457 på nya. Vägen. Så det är en jättestor uppgift och man kan då fråga sig det här med kampanjen. Vad är kampanjen för någonting? Och nätverk som vi säger, vad är nätverket? Ja, Digidel är både en kampanj och ett nätverk. Så sättet att arbeta, vi är alltså inte en juridisk person utan alla samarbetar för det här målet. Så det vi har gemensamt är målet som vi ska nå. Och vi kan inte, någon annan kan så att säga inte förbinda någon att göra någonting, utan alla har vi samlats för att just nå det här målet. Och varför är detta nätverkande ett bra sätt att arbeta på? Jo, jag tror att som han var inne lite på att vi vet inte riktigt vad vi ska göra, men vi behöver faktiskt lära av varandra, vi behöver inspirera varandra, vi behöver hitta bra kurser. Hur ska man locka folk, motivera folk att gå på och lära sig de här sakerna? Vi vet att största orsaken till att äldre inte är på internet är just ointresset, och det kan då mötas med att man skapar ett intresse. Så hur ska man motivera? Den här typen av kunskap finns inte på burk, utan det här är något vi lär av varandra. Så därför är det här nätverkandet en lämplig form. Så att samla kunskapen är något vi ska försöka jobba vidare med. Tittar man sen på nätverket så behöver man ju på något sätt få ihop det här, hålla ihop det. Då har vi tänkt på det här sättet att låt oss se oss som vi vore en ideell förening, och så jobbar vi ungefär på det sättet. Att i den här föreningen så har vi då medlemmar och det är ni partners. Idag är vi ett drygt 20-tal organisationer som har avgett någon form av löften, någon form av förpliktelse att vi ska också vara med. Det här är vårt mål. Det här ska vi sträva efter, att det är vårt bidrag. Det är också öppet för privatpersoner. Vi kallar dem för eldsjälar. Och självklart så vill vi att det här ska bli många, många fler. Och det är lite därför vi har det här startskottet idag. Att vi har kommit igång, men låt oss nu göra det här full skala. Så att för att ta ihop detta fantastiska arbete så har vi då ett litet kansli och olika arbetsgrupper. Och de jobbar då operativt med att just sprida information och få serva alla ute på fältet. Det viktiga är ju att det är ju de som gör arbetet där ute. Så att det är inte som så att vi ska bygga en stor överbyggnad, men vi har ett litet kansli, vi har en arbetsgrupper.
Och sen har vi då en kampanjledning som tittar till det hela lite och ska också försöka verka för att vidga det här och göra det än större. Så att förebildat medlemmarna, det är de som träffas på årsmöten och liknande. Vi har haft ett par medlemsmöten och vi har arbetsgrupperna som träffas och jobbar vidare då. Vi har plockat fram information och allt det här ligger närmare beskrivet om oss på den nya webben som vi släppte idag. Vilka vi är och vilka som hittills har avgett löften och jobbar för det här. Så kolla på webben, hittar ni mer. På webben hittar ni också sån här lite runt omkring information. Vad är det för något vi vill åstadkomma egentligen? Kampanjens motto. Så på förra medlemsmötet så sa vi då att de här sakerna kan vi nog enas om. Det är inte som så att vi vill binda upp någon utan alla är här av egen vilja. Men bara för att få en liten tydlighet vad det är för vi jobbar för. Så tog vi fram några punkter som alla kunde då säga att det här känns rätt. Att digital delaktighet är viktig för en fungerande demokrati. Det är någonting som alla ska kunna ta del av i Sverige. Att både kunskap och tillgänglighet är viktiga frågor för att man ska kunna uppnå det här målet. Många kan hjälpa många. Det finns alltså inte ett lösning på det här. Det är inte som så att man har en enda form. Det kan vara som så att en hjälper två. Eller man har någon mer organiserad form. Alla de här olika formerna måste få finnas. Vi tror på det. Och att det här är en fråga för hela samhället. Så att den här typen av information har vi nu sammanställt på webben. På det här senaste mötet vi hade, medlemsmöte, så sa vi också då att kansliet som nu finns på .se, vi har ett litet kansli där, att vi ska hjälpa till med att lyfta fram de här goda exemplen. Vad gör man runt om i Sverige? Och det är just för att inspirera varandra. Det finns inte ett facit till det här utan vi kan lära av varandra. Så att vi lyfter fram goda idéer. Sprid information om vad som händer runt om. Se till att arrangera lite medlemsmöten, seminarier på de här frågorna. Och också sådana saker som material i olika former. Dels utbildningsmaterial som vi vet att det kanske är lite onödigt att man alla plockar fram sitt eget utbildningsmaterial. Vi verkar ju för Creative Commons så att man kan dela materialet. Så att, vad finns det för bra material och kampanjmaterial? Och värva nya medlemmar och så vidare. Sen kommer man till den här knepiga frågan, finansiering. Ja, som det är nu så står ju alla för sina egna kostnader. Men den där frågan är ju naturligtvis en nyckelfråga. Så att det är hur vi jobbar nu. Och en viktig punkt för oss, det är ju då webben. Och webben. Hallå. Hej webben. Hej. Hej. Och det är så himla fantastiskt att vara här idag. Och mitt hjärta bultar när jag ser er och... Det vi ska göra och det vi håller på att göra nu, det kommer att förändra så himla mycket för så många människor. Mm. Och det känns så himla fint. Det skulle jag egentligen inte säga, men jag måste börja säga det. Jag bara känner för er. Värme, glädje, passion. Jag är community manager för Digidel 2013. Och jag tänkte berätta lite kort vad som har hänt på de här senaste månaderna. Första betan av sajten släpptes 11 januari. Och då började vi också twittra samtidigt. 250 stycken har anmält att de vill engagera sig och bidra aktivt till kampanjen sedan dess i den där gröna rutan som ni ser där på sidan. 344 stycken följer oss på Twitter och alla har lärt sig nu att använda den här hashtaggen Digidel 2013. Även IT-ministern Anna-Karin Hatt använde den och hon twittrar. Och 29 mars så skrev hon gläds åt initiativet Digidel 2013 som kommer bidra till att öka den digitala delaktigheten. Det värmer, det känns väldigt kul. 30 mars då hade vi en debattartikel på SvD Opinion där 22 partners i nätverket skrev under tillsammans. Det är också rätt häftigt att man kan gå ihop tillsammans och göra något. Och de som vill. Och idag så lanserar vi den nya versionen av sajten Digidel. Och jag vill ju att alla ni som är här ska gå med. Och hur gör ni då? Ja, ni går till digidel.se och sen går ni, klickar ni på den som heter Gå med. Så kan man läsa lite mer. Och då kan man gå med på olika sätt. Antingen kan man vara en partner. Och det är om man är företag, organisation eller myndighet eller någonting annat.
eller så kan man bli en eldsjäl. Alla som blir det här får en egen sida som man tar hand om själv. Och alla andra som går in här och kikar bland era insatser och bidrag, de kan trycka på vår digga knapp som vi har. Det är lite som Facebook, fast inte gillar vi har digga på Digidel. Det är lite tuntigt, men så kör vi. Ja, och jag tänkte bara säga det, att nu kör vi. Så go! Tack så mycket! Tack!